Hei alle sammen igjen, og som dere kanskje vet, er mitt navn Johannes, eller Jojo, kanskje, ja, hvem vet. Ja, men jeg her, og jeg skal kjøre en til Skywars, og ja, vi får se hur det går. Det gjorde jeg, jeg har träffat förut, jeg skal vinne over det, det vet jeg. Så ja, då ska vi försöka vinna den här gången, vilket jag inte gjort förut. Men ja. Ta lite så här. Fick inget svar. Oj. Då ska vi göra så här. Så fort jag tar lite. Så markeringen här hoppas jag. Fort som... In i en apas rumpa ska det gå. Okej, kanske inte direkt, men ja. I princip, nej. Så, då har vi sådär. Ja, ett diamantsvärd. Bra saker där. Då tar jag dig också. Så, okej. Du vill komma till mig. Ja, ja. Det är lugnt för mig, du vet. Du ska... Nej! Du använder inte den mot mig, nej. Nej, det är inte snällt. Nej. Så jag har. Okej. Du, ifall du ska köra en sån lek. Så äter jag ett äpple här. Så nu har jag lite mer health. Så hallå. Hallå. Det är lite fegat då, men. Ja. Witch. Du vet väl att det är bara dåligt. Kolla liksom jag kan ju få det. Sådär. Färdigt. Nej. Kom igen. Lätt som en plätt. Hehe. Sådär. One down. Hehehe. Se här. Nu ska vi ta den sista. Scheisse. Vad är du där nere? Some badass. Like a badass. Yeah. Här måste någon ännu så vara. Okej. The mark and I. Så det är 4 stycken kvar. Jag tar 3 minuter. Döda typ på stycken. Vilket låter brutalt att ha ordet döda. Men du vet, det är som det är. Okej, om inte du får ner så dör jag. Nej, jag får väl se här. Det var inte det jag ville. Hoppas han inte har snöbollar nu också. Därför gör jag så här för säkerhets skull. Ser du? Jag kommer. Oh shit. Han är inne. Oj, oj, oj. 2-1. Inte ett fint läge, va? Alltså, du vet väl att jag har vatten så jag kan ju
Så det där hjälper inte om du inte har gått till skolan. Haha, det har du inte. Oh shit, vad han skrämde mig. Vad sa han så? Nej, det är just lite väl. En topp. Okej. Som du vill. Just det. Stay back or I kill you. And your mom. Love it. Oh, Harry goes. Come back. May you scream to my name. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. That's how I roll. Ooh, ooh, ooh. Yeah. Borde vi hoppa i? Borde vi hoppa i och köra till? I guess yeah, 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 yeah. Oh shit. Okej. Jag spanar. Jag kommer in i denna precis när du börjar. Vilket sammanträffande. Nej. Är det inte alls ett sammanträffande? Varför gör jag så? Det är så, ja, det fick jag, ja, ja. Det finns alltid bra saker. Alltid, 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 säger jag. Okej, jag ska. Ja. Ska vi äga någon här? Vem ska vi äga? Vi ska äga någon. Jag är så... Båda tre stycken, what? What? This is cool, Tom. Ja, what? What? How is it happening? Men du har ner. Okej, vad fan. Du är för mig. Okej då. Okej, okay. Jag kör nu. Hej, tjejs! Oh, tjejs är nu! Hej, Louie! Antje, gudsys! Mish, mish! Goodbye, Rosa! Oh, shit! Det är fel. Tjälloll! Ja. Okej, så det var Star Wars för den här gången. Hoppas ni gillar videon, tryck på gilla-knappen, kommentera vad ni vill ha, prenumerera och allt sånt shit. Och jag gillar videon. Kommentera ifall ni vill ha mer eller inte mer, och ifall jag ska hoppa på en ny Let's Play eller inte och allt sånt där. Så gör det då! Liksom! Och hej då, liksom! Ja. Hej då! Kom igen, 10 likes på den här videon, kom igen!